Come on, though. Det låter lite halvt sådär, men det får funka. Vem är Lennart? Jo, en äldre man som gör precis allt han kan för att få campsex med en ung hot chick. Skicka bilder på sin dick, cykla runt från stad till stad, göm din dotter för Lennart Bladh. Utomjordingar i hans hem, skicka bilder på sin hem. High again, high again, Lennart Bladh is high again. High again, high again, Lennart Bladh is high again. Öppna Snapchat, vad ser jag där i? Lennart Bladh och onani. Skicka bilder på sin snopp, ett psykfall i en farbrors kropp. Cykla runt och träffa barn, för mitt med en farbrors dag. Där pratar han om sexualitet med barn som inte bättre vet. High again, high again, Lennart Bladh is high again. High again, high again, Lennart Bladh is high again. High again. Bee-boo-bee-doo. Bente skriver, vad i helvete är det för låt? Sommaren 2017, när Lennart Bladh cyklade land och rike runt in all his glory, så skrev jag en låt om honom. Och det kom faktiskt en musikvideo. Den låg tvåa på Spotify topp 50. Och jag driver inte ens. Och det var en grön pil uppåt, vilket innebar att den skulle ha hamnat etta dagen efter. Den dagen så tog Spotify bort den och skrev till mig att du får inte lägga upp låtar här där du sjunger att folk är pedofiler. Så att hade det inte varit för den sakens skull hade jag haft en etta på topplistan med High Again. Det var fan en fet låt. Ja, men du ska höra den från början. Början är så här: High again, high again, Lennart Bladh is high again. Vem är Lennart? Jo, en äldre man som gör precis allt han kan för att få campsex med en ung hot chick. Skicka bilder på sin dick och ska tjej. Cykla runt från stad till stad, göm din dotter för Lennart Bladh. Utomjordingar i hans hem, skicka bilder på sin vän. High again, high again, Lennart Bladh is high again. High again, high again, Lennart Bladh is high again. Nu kommer andra versen. High again. Öppna Snapchat, vad ser jag där i? Lennart Bladh och onani. Skicka bilder på sin snopp, ett psykfall i en farbrors kropp. Cykla runt och träffa barn, för mitt med en farbrors dag. Där pratar han om sexualitet med barn som inte bättre vet. High again, high again, Lennart Bladh is high again. Nej, yeah, så ska det vara. Nej, det var kul, det var kul. Det var ett jävla liv, men kul var det. Kunde varit en låt om Elias Affén. Ja, faktiskt, det hade varit bättre. Det hade han förtjänat mer än Lennart Bladh. För att Lennart Bladh var ju faktiskt psykiskt sjuk, I guess. Så det var ju fel av mig att göra mig rolig på hans bekostnad. Men vad fan, han gjorde det bra själv på sina sociala medier liksom. Vad ska vi spela då?